Med gänget. Det här är det. Det är kassaskåp. Han ska spränga kassaskåp. Kriminell står det. Det är han där, ja. Det har vi, ja, visst fan. Det har vi. Det har vi kassaskåpen. Kriminell. Har du sprängt kassaskåpen då? Galning. Nej. Han är. Han spränger kassaskåp. Han har hon. Det här var en jävla kö. Där kommer ni. Med campingvagn på. Svindyr, ja. Med campion. Med campion. Ja, med campion då. Här kommer den. Det är ett jävla kö nu. Det här kommer han. Det här kommer han, ser du. Det har vi han. Det här kommer han. Det här kommer han. Hej på dig, grabbarna. Hej, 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 hej! Riktig galning här. Det här är Värmland. Kvinnor, kvinnor. Tack så. Kvinnin. Kvinnan som kom och försvann. Ja, det var riktigt roligt. Rolig kryssning. Kom en gäng här, vi är utan bil. Utan bil här. Jag snackar med mig själv, jag bara får det. Där kommer så här, det är en gammal sån. Det är fan. Sån är glad faktiskt. Från vad första bil jag köpte? Nej, vad? Hallå, han ska visa upp sig med en. Det var skum det där, 418. Vi får med lite av varje här ikväll. Det luktar diesel och fan, uff. Det lukter døden her. Nå kommer gjenget igjen. Er det? Der har vi dem. Der sitter de. Hei, gamle! Hei, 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 kjør på! Kjør på, du. Nei, for da har du bil et år. Här kommer hem. Ja. Och sen så skrot jag den då att det jämtar för köp. Ja, det var det. Här kommer hem i glidningen. Glidningen i mål. Och mycket fin i bilen. Den är rolig det här. Rolig det här, så. Här kommer hem. Kommer med glidningen i mål. Då byter jag bort den. Hej, hej! Och då köpte jag den. Han är grejen i mål, ja. Då har han inte fått några pengar i Karlstad, utan jag har jobbat i Karlstad. Och då hade jag inte fått någon längre. Vad jävla kön, har du tätt på min bil här? Det är en riktig krusning på gång. Det är riktigt, en tuff krusning det här. Det är kö för han dansar med en till Oslo. Kö till Oslo, det är första gången så är det stor kö. Hade ni i november, ja. Ja. Bra känns för roligt. Det är väldigt som en fin bil här. Där har vi griset. Den tar vi så på polisen. Det var fint. Där har vi. Där kommer den, en norsk flaggård. Vad fan vill du säga nu då? En norsk flaggård. Hej grabbar! Det här, vad fan norske? Norske stan.